Det är väl främst fyra saker som vi förknippar med påskbordet. Vi har sillen, vi har äggen, vi har laxen numera, vi har lammet också numera. Sillen är mycket enkel därför att den hade vi ju, den var insaltad och den var färdig att lägga in och kanske krydda upp med lite ättika och kryddor. Mycket bekvämt, den nya färska sillen hade inte kommit. Så äggen, det är ju den främsta påsksymbolen i kristen tradition, symbol för uppståndelsen och livet, där skalet då är graven och det livet som finns där innanför, det är den uppståndelse som kommer. Och det äter vi då och i stor mängd, därför att först så var fastan fasta och man åt inte ägg. Och när det, men hönsen värpte ju som bara den när ljuset kom. Så när påsken kom så var det excesser i äggätning. Laxen har också en mycket enkel och prosaisk förklaring varför vi har den på bordet. Det är helt enkelt därför att fisken gick upp i åarna för att leka. Och ibland så kom den i stora mängder och det var bara att plocka den och sen beredde vi den och rökte eller kokte in eller gravade den. Lammet har ingen lång tradition på de svenska borden. Det har vi fått från utlandet och det bottnar ju ytterst i en judisk tradition. Man firade uttåget ur Egypten genom att slakta ett lamm. Och sedan så övertogs det den kristna traditionen med Guds lamm som borttager världens synd, alltså en symbol för Kristus. Och så äter vi våra lamm och låter oss väldigt väl smaka. Och vi tänker väl inte så mycket på offer utan mer på att det är gott. Äggen står på bordet och sillen står på bordet. Och då säger jag, ta inte fram något vin. För vin det skär sig med svavlet och allt det där som finns i äggen. Och det passar definitivt inte ihop med ättikan i sillen heller. Så glöm det. Men däremot till laxen så kan det vara gott med friskt vitt vin, gärna rislingvin från Alsace eller från Tyskland. Och väldigt gärna också med halvsött, med lite sötma som bryter fint med syran som finns i vinet. Och allt sammans bär upp den här, de smakämnen som finns i laxen. Gravad lax är väl si och så, då tycker jag kanske att oftast är godare med en öl också. Men till röklax så är det väldigt gott med halvtort vin, vitt vin, och det är inkokt lax definitivt torrt vin. Lammet trivs i sällskap med rött vin. Och är det så att man har en lite gräddig gratäng, potatisgratäng, så tycker jag att Rioja, klassikern till lamm, är alldeles utmärkt, för det här fattiga som finns i Riojan passar så väl ihop med det gräddiga som finns i gratängen. Gör man lammsteken mera örtig med mycket peppar, rosmarin och andra saker, tycker i varje fall jag väldigt mycket om att dricka friskt, kryddigt rånvin. Mycket frukt, mycket krydda. Ja, när fastan är slut, då är det fritt fram att frossa. Och det gör vi ju också med godis i olika former. Vi stoppar i marsipan, ägg och marsipankycklingar och påskharar med choklad och olika fyllningar i påskäggen som sedan barnen äter till påsk. Och ska man dricka någon till detta så, ja, man kan, om man vill så kan man dricka lite söt madeira. Det går alltså utmärkt till chokladen och till marsipanen. Men jag tycker nog att när det är påsk så ska man, i varje fall vuxna, ska vispa ihop sig en rejäl toddy på ägg och slå en slatt calvados eller konjak i detta. Det blir gott till godiset.